Hej och välkomna till del 2 på Det nappar emellan. Vi ska fortsätta lite på att visa hur man fångar solgädda. Vi står här nu ute i Bressand, vilket inte är ett fiskeparadis, men här duger det till att visa vad vi kan visa. Ett gummibete som har blivit jättepopulärt här de senaste åren att köra med. Det är som en stor jigg. Och man riggar dem, jag brukar rigga med ett lekande, och så har man en shallow-skruv som det heter istället för jigghuvud. Då slipper den sjunka hela vägen ner till botten. Det här är jättebra om man vill fiska på grunda platser eller där det finns mycket växtlighet. För då håller man sig över dem. Och två krokar, precis som vanligt, har jag satt in i kroppen med dem. Som ni ser. Inga konstigheter egentligen. Och de här kastar man bara ut och fiskar långsamt eller snabbt. Det får man testa sig fram, det är lite olika varje gång. Och då ska man ha en multirulle, tycker jag är absolut bäst. Och multirullen, vi var lite inne på den förra gången, att när man kastar med den, släpper man den, kastar, håller kvar tummen lite grann så det är lite motstånd. När betet landar på vattnet, då trycker ni åt på den. Annars kommer spolen att fortsätta snurra och ni har genast ett fågelbo som heter duga. Ett volatile spö. Det senaste serien är från AB Garcia. De har provat den här serien i Amerika i ett par år, där de har fiskat efter maski. Och maski är en storebror till gäddan. Den blir ungefär dubbelt så stor. Jävligt intressant fiske faktiskt. Det skulle jag vilja fiska, men det kan man inte göra här. Så vi får nöja oss med storgädda. Men om man tycker att en multirulle är för svårt, så kan man faktiskt kasta med vanlig haspel. Det som gäller då är att ha ett spö som klarar tyngre kastvikt. Det här är ett Savage Gear MPP, 30-90 gram, 8 fot. Och med det här kan jag också kasta gummibeten som ser ut så här. Väger lite mindre, men den här väger ungefär 60 gram med ringning. Som ni ser så har jag målat lite på buken med vitlökspenna för att den ska lukta och smaka ännu mer för gäddan.